Ladugårdsgoj. Halloj! Halloj! Halloj allesammans! Jävlar. Idag så tänkte vi göra någonting som vi här på RMM kallar för att dra en JLC. En JLC? Ja, det är alltså när man tar ett koncept från en amerikansk YouTuber och kopierar det och sen gör man det här i Sverige. Exakt. Så det är det vi ska göra idag. Ja, precis. Och, vilken YouTube-kanal tänkte vi sno från idag då? Ja, idag så kommer vi att sno det här konceptet ifrån en YouTuber som heter Philip Solo TV. Ja. Som är... Han gjorde typ sin YouTube-kanal för så här, 2-3 månader sedan och har blivit skitstor. Och har gjort det här konceptet i massa olika former. Ja. Och han är skitrolig. Checka in honom, tycker jag. Så det vi ska göra alltså, vi ska... Dra till ett dåligt reviewat hotell. Exakt. Som har väldigt, väldigt dåliga reviews. Precis. Vi vet ju inte om det här hotellet liksom är dåligt eller bra. Nej. Det enda vi vet är att... Massa av oss ska veta att det är skit. Ja, alltså precis. Att det är hemskt. Exakt. Vi har gjort alltså flera timmars research om ett hotell i Stockholm specifikt. Yes, ja, det här är ju hotell i Stockholm. Ja, precis. Och där har vi kommit fram till att det hotellet vi ska besöka nu, det är det som folk har kritiserat mest. Det kan vara det absolut sämsta hotellet i Stockholm. Ja. Det är ju utan tvekan det sämst reviewade hotellet i hela Stockholm. Precis. Så... Vi har med oss massa grejer, alltså UV-lampor och vi tänkte göra en grundlig undersökning. Precis, precis. Det är inte bara en vanlig hotellvisit här, utan det blir lite mer än så. Ja, så att vi sätter igång. Ja, vi hoppar rakt in i hotellet. Yeah. Sådär, då är vi snart framme vid hotellet. Ja, och det här är själva fasaden till hotellet. Ja. Och ja, det ser ju inte så trevligt ut. Och det ligger ju bara ute borta i Tjotahejti också. Det ligger mitt ett industriområde. Ja, ett industriområde ligger det. Så att jag vet inte riktigt vad man kan förvänta sig om man bokar ett hotell i ett industriområde. Nej. Man får väl ta det lite som det är då kanske. Ja, exakt. Men ja, vi får se. Alltså, så som man brukar säga, det yttre är inte det viktiga utan det är ju insidan. Ja. Insidan som räknas. Så den klyschan applicerar vi nu och går in. Och precis. Vi kommer hoppa över, vi kommer inte fylla med den här kameran nu förrän vi är i rummet. Så nu hoppar vi över till iPhone-kameror så att de inte ska basta oss. Liksom. Exakt. Det vill inte att de ska veta att vi filmar. Jag tror inte vi är så välkomna där om vi säger, hej, vi är här för att göra en review. Vi har fått reda på att ni är Sveriges sämst. Där är en råtta! Det är en råtta där. Ja, det var det. En råtta där bakom bilen. Den där också. Volvon, den kröp under där. Wow, det är inte en bra. Det är spännande. Det är en dålig start. Redan minus. Ja, exakt. Det är råttor i området, det kan man i alla fall konstatera. Det är väl inte ett plus för så många. Hoppas inte det är råttor i sängen. Nej. Nej. Ja, det kommer de. Nu kör vi. Hej. Jag hade bokat ett rum, Jonas. Ja, just det, via telefon, visst? Ja, precis. Ja, 202 på andra våningen. Ja, perfekt. Frukost från 7-9:30 här inne. Just det, den ingår frukost. Mm. Ja. Utcheckning 12, internet passar nog på koden till... Okej. Okay. Nu tar vi fram den stora dragbassonen. Alltså, den riktiga kameran. Alltså. Okej, okay. Då vinner. First glance. Ja. Känns som en vanlig hotell. Ja. Lite kanske slitet om man ska säga så. Men man måste ju tänka också att det här rummet kostade 600 spänn per natt, vilket är jätte billigt. Även dubbelrum. Ja, så att jag menar då, alltså om vi säger att det ska vara ett dåligt hotell. Så att så jävla dåligt är det inte. Det är jävligt att springa ut på marknaden. Liksom. Nej, alltså det ser fräscht ut en dag tycker jag. Ja. Det är väldigt många rum liksom. Mm. Så. Jag är helt öppet i näsan men känner ni någon konstig lukt? Ja, det luktar lite. Lite unket, lite mögel nästan, tycker jag. Det är ingen så här fräsch hotelldoft. Vi ska ju läsa lite reviews sen. Ja, okej. Okay. Men innan vi ska gå in i rummet, vi måste göra måste vi ju... Ja, just det. Måste göra någonting. Vi måste göra det så. Vi ses sen då, efter att ha gjort det. Sådär. Så. Vi är redo. Nu är vi kittade och klara. Man måste ändå tänka på att det här är... Det var livsfarligt. Alltså... Och säkerheten går först här på armen. Ja. Absolut först. Verkligen. Så eventuellt, alltså, det snuskigaste hotellet på hela Stockholm. Nu kommer han, fort. Ja, där går vi in. Ta med min hjärta. What the fuck? Är det på? Det är något som låter läskigt. TVn är på. TVn är igång, eller den är på fast den är av. Läskigt. Fan, nu glömde vi all vår spökutrustning. Nej. Jo. Ja, spökutrustning. Vi tog inte med REM-podd och... Nej, det ska vi fan göra. Ja, det kan vara... EMF-mätare för hela slanten. Det kan ju vara hur jävla mycket spöken som helst. Ja. First impression då? Ja. Det känns jävligt instängt. Det känns som att det här stället inte har vädrats på, alltså, fan 14 år. Nej, det luktar lite rök liksom. Det luktar rök. Ja.
Det är ingen skön känsla här i alla fall. Nej, och det är läskigt att komma in till den äckliga teran. Och här är utsikten. Vi kan kolla här i utsikten. Vi är bara rakt ut mot en fabrik liksom. Ja. Men det behöver inte, alltså man gör det så är det ju... Exakt. Fast jag tror nog de flesta gillar nog inte det. Fan skulle vilja ha en hotellutsikt eller en fabrik? Det tror jag ingen gillar, eller kanske någon fabrik. Fantast. Alltså hur ser hotellrummet ut då? Det ser ut som ett... Två sängar. Det ser ju onekligen ut som ett fängelse liksom. Ja. Det här är fängelsesängar. Ja. Nej, fan Jonas, måste handska på det för att göra det. Ja, det är sant. Tack för att du varnade mig. Jag höll på att lägga mig där. Okej, så då är vi alltså i rummet. Mm. Och ja, first impression. Fruktansvärt dålig luft. Ah. Sjukt dålig. Alltså det är instängt så in i helvete. Det var redan dåligt nästan. Det alltså, luktar dåligt, luktar rök. Ja, det luktar rök. Och jag är alltså jävligt täppt i näsan. Mm. Men jag känner ändå att det luktar dåligt här inne. Instängt så in i helvete. Märkligt. Det är någon läskig tv som låter när vi kommer in här. Som även är inte på, men det låter som... Mm. Och det ser ju jävligt tråkigt ut liksom. Mm. Alltså sjukt tråkigt. Men så det vi tänkte göra... Först så tänkte vi väl att vi kanske ska läsa lite reviews. För att det är jävligt intressant. Alltså anledningen till att vi har valt just det här hotellet är på grund av reviews. Fruktansvärt dåliga reviews. Här är väl någon som säger att det är dåligt. Han skriver så här. Eller titeln är: dåligt område och sketchy typer som bor där. När jag checkade in så fick jag ett rum med 3 sängar i istället för ett enkelrum. På grund av att det inte hade några enkelrum lediga. Jag stannade en natt och det ger mig intrycket att det inte är bra på att planera. Rummet i sig var helt okej, väldigt basic med bra wifi. Toalettringen var dock lite trasig. Bla bla bla. Det ingår inga hygienartiklar. Området är inte det bästa. Det är en underdrift. Det är industriområde och de andra som bor på hotellet var väldigt läskiga typer. Jag kom till hotellet klockan 00 och då satt en man i kalsonger i trappuppgången och log mot mig. Dessutom så låser det inte porten så vem som helst kan ta sig in. Det låter ju sådär. Det låter ju väldigt obehagligt. Jag hade inte velat komma på 12 på natten och så sitter en man i kalsonger och ler mot mig i trappuppgången. Då blev jag lite rädd. Men läs vidare. Jag har blivit antastad av en gäst i tvättstugan. Oj, det är ju väldigt hemskt. Mm. Informerade personalen om det, men den kvinnliga anställda sa att det inte kunde göra något. Här är någon som har skrivit röklukten är outhärdlig. Och det har vi redan Det har vi känt av. Confirmat. Man har inte på sig att den är outhärdlig. Fast nej, vi kanske, nej. Men man inte känner just det här rummet. Nej. Men det var annat rum hade säkert kunnat vara det. Ja, exakt. Här går den ändå att leva med. Ja, absolut. Nu har vi köpt ett fönstret här också. Så att... Här är ganska nice. Det är också en hemsk review. Boka inte detta hotell, bättre att sova ute. Så du säger att man får vad man betalar för, men så är det inte i detta fall, för det får man inte ens. Om man tycker om otrevlig personal, dålig service, får fel rum och att få äta frukost på papperstallrik och plastbestick, så är det här hotellet något för er. Jag kommer aldrig mer bo här. Crux. Watch out, this hotel abuses your credit card. Oj, det är inte bra. Jag har ju precis stoppat in. men jag får hålla koll på vad som händer med mitt konto. Rummen är väldigt små. Tänk dig en fängelsecell. Ja, det har vi redan sagt. Ja, sjukt. Ja, det har jag inte precis. Ja. Men jag tycker vi sätter igång med, vi har ju med lite tools. Så jag tycker vi sätter igång med det. Men vi börjar med att vi kan kolla in allting liksom. Ja. Mm. Så nu tänkte vi gå in och ta oss en kik på toaletten. Ja. Nu, det känns jävligt bra att jag hade den här på mig när vi satt i sängen faktiskt. Här luktar det så inåt helvete mycket rök alltså. Jävlar, what the fuck? Ja, för fan. Det luktar ju verkligen Abacus här inne. Det luktar hur mycket rök som helst. Ja. Här är det något som ska så att det inte är en mördare här inne. Okej. Okay. Finns det någon... Ja, man får ju en liten Sparkle Fresh tvål här. Ja. Ska vi kolla om det finns något här då? Nej, tomt. Nej. Så det är en liten... Det är så här äckliga väl... så här spegel som de brukar på. Toalettvål får man. Om man ska duscha liksom. Ja, det är precis. Basic, alltså så sjukt var inte det här stället. Det luktar helt för jävligt dock. Det luktar för jävligt, men alltså så här, jag tycker ändå det är, alltså så här, vad ska man säga, det är, alltså för ett billigt hotell så, än så länge så helt okay. Ser helt okej ut liksom. Förutom alltså, att man fan bara får, om man vill duscha så får man inget tvål liksom. Nej. Det här är toalett tvål. Man får inga hygienartiklar liksom. Nej. Men nu smäller vi igång UV-lampan tycker jag. Om vi hittar någon läskig, det här är det roligaste. Ja. Om vi hittar någon sjuka märken och grejer. Det här är ju, Vi tar det här sist. Ja. Ja, vi börjar här ute. Alltså någonting som jag kom på nu som gör att det verkligen känns som ett fängelse
Det är ju för att här, på de här väggarna här, det är liksom ingenting. Det är bara ett vitt rum med så här lite solkiga väggar med ingenting på. Och sen bara två stycken helt så här plain sängar och något snuskigt nattduksbord liksom. Alltså det är så sjukt, det är så sjukt jävla basic och plain. Alltså jag är inte, jag brukar inte direkt bo på lyxhotell när jag bor på hotell. Men jag har nog aldrig bott när det har sett ut så här. Nej, liksom. Väldigt kallt. Okej, då har vi alltså den här UV-lampan. Och den här ska man specialisera på att se då, alltså kroppsvätskor och allt sånt. Den är köpt alltså speciellt från ett företag som sysslar med sånt här. Exakt. Och till exempel så ska man ju se då, vad fan? Vad jävlar? Ja, man ser din stora... Man ser min stora dasa här. Shit. Ja, så konstigt. Ja. Nej, jag kan berätta mer om det här. Det här är en penna som man kan använda också. Ja. Men det är inte det vi letar efter, utan nu letar vi efter snusk. Så vi kör. Ja. Vi börjar tänt och sen så släcker vi. Kan vi släcka ner. Precis. Det kan se ganska lugnt ut. Ja, faktiskt. Men det kanske lyser som en julafton här när vi släcker. Vet. Kanske. Fy fan. Det här är svettfläckar, tror jag. Men om man ser på kameran. Här är en fläck. Jag ser den. Ska vi släcka direkt eller? Ja, det kan vi göra. Vi släcker ner. Ja. Nu kör vi. Ja. Ser du något på kameran? Ja, jag ser, du lyser upp med lampan, så det är den enda ljuskällan liksom. Ja. Det här lyser rött. Fan. Vad är det för någonting? Och här ser vi. Ja. Det är någon fläck. Och vad kan det vara för något då? När det är sådär? Alltså det är ju kroppsvätskor. Ja. Det är snusk liksom. Ja, det är snusk liksom, det lyser upp så. Ja. Här har vi. Där har vi en fläck. Där har vi en äcklig fläck. Utan dess lika alltså. Ja. Det där blästar lite mer. Alltså, nu ser jag. Där kan det vara någon som har nuttat. Det där är någon kum kanske. Ja. Där kan det absolut vara någon som har nuttat rakt upp, bam, i gardinen. Det är någon nutt 19 nu. Wow! Det där! Wow! Det där är nutt! Wow! Det där är en äcklig, den sticker ju ut också. Ja. Oh, what the fuck? Det där är någon äcklig jävla grej alltså. Här kan man ju se handavtryck. Ja. Ser du? Absolut se. Ja. Det där är ett handavtryck. På väldigt, väldigt små händer. Det där är asvidrigt alltså. Och det här är mitt på lakanet. Det här är mitt på lakanet. Mina vänner alltså. Kolla där. Mina fucking vänner. Det här är inte bra alltså. Kan jag säga. Okej, nu ska vi ta bort lakanet och kolla. Ja. Alltså kolla sig sängen. Det här är äckligt, egentligen ska man ha handskar på sig också. Ja, det där är inte snuskigt som fan, vi har redan hittat massa. Okej, men ska vi kolla först här? Så, har vi sett något? Nej, det verkar grönt på själva lakanet. Lakanet känns bra. Det här lakanet var bra, det andra var det snusk på. Ja, det här är bra. Ska vi kolla under den här också? Ja. Här har vi lite där. Där är, nej, det är big nutt. Kolla här. Alltså. Kolla hur mycket nutt det är alltså. Fan, äckligt. De har ju nuttat även... Den var stor! November alltså! Den där var stor fläck alltså. Ja. Knas. Ser man det där på kameran? Ja, det gör man. Fyfnindus alltså. Ja. Fnaskebadjan. Alltså det känns som att det är så bedbugs och grejer. Och sen har vi här har vi en jävligt stor ändå, där ska man... Det här är artiklar som ska tvättas. Liksom. Det här ska ju tvättas. Ja. Det här kan ju vara ett bevis på att det här fan inte är tvättat alltså. Det här ska man lägga sin... Det här ska man vila sitt huvud mot alltså. Mot nutt. Det är en nutt alltså. Det kan ju vara solid. Men vi tror att det är nutt. Ja, men jag tar ändå för givet att det är nutt. Oh, här, kolla. Ja, där är fingeravtryck. Ja. Och det är alltså grejen att det blir ju inte så här om man har vanliga fingrar. Alltså vi kan ju testa. Om jag gör så. Ja. Så det händer ju ingenting. Nej, alltså har man vanliga fingrar, utan det här är alltså blod, kiss, bajs, nutt. Ja, fan. Blod, kiss, bajs eller nutt, mina vänner. Är det som är här. Nu går vi in i badrum. Alltså badrum tenderar ju att vara nuttiga. Jävligt vidriga liksom. Oh! Kolla, här ser man ju hela strecket. Ja, det är runnit kiss här. Du vet, någon har suttit ner med stånd och kissat. Ja, det är inte jättebra städat i alla fall. Det kan man ju säga. Nej, verkligen. Det är lite fläckigt, lite överallt skulle jag säga. Det är ofräscht. Här också. Här är det nutt och grej. Ja. Men det är inga blodiga händer i alla fall. Nej. Det är skönt. Där är ju någon som har kommit. Ja. Jävlar, det där är en bra range alltså. Ja. Ja, kroppsvätskor liksom. Det är lite äckligt här faktiskt skulle jag säga. Men det kunde varit värre. Det kunde absolut varit värre. Alltså, de har i alla fall städat något. Med tanke på hur sjukt dåliga reviews det här har så... Jag hade typ räknat med mer. Eller hur? Okej, så att den här pennan fick vi också med. Och den här används när man gör så här reviews och grejer. Ja. Av hotellrum. Precis. Då används, då går man hit. Så kluddar man lite här. Ja. Och skriver något. Så. Bajs. Det syns inte. Nej, exakt. Det syns ingenting nu. Exakt. Nej. Och så kommer man hit en vecka senare och kollar om de har städat då. Exakt. Genom mer än här då. Ja. Och så ser man ju dem i UV-lampan liksom. Exakt.
Men då, ja, oftast kanske man mer gör i sängen och sånt liksom. Ja, just det här är en penna. Det finns puder också och det kan man ställa ut i sängar och kolla. Okay, den här gör man i badrum och sånt, om man har städat. Jag fattar. Så att, men nu har vi typ gått igenom hela hotellrummet ju. Ja, verkligen. Mm. Alltså, och jag menar, så här, vad skulle man säga då? Absolut, det går att... Det går ju bo här. Ja. Sen man sover i lite nutt. Mm, man sover i lite nutt. Om man inte har, alltså om man inte sover med kondom exempelvis så kan man ju bli gravid. Eller vänta, är det så det funkar? Nu drar vi vidare. Nej. Nu ska vi bara reta här. Och kolla lite andra attiraljer i hotellet. Ja, exakt. Jag har ju redan luskat fram att här är den legendariska tvättstugan. Men vad står, nu har det står tvättstuga, men där står det toalett och där står det WC. Ja, det känns som att de har moddat. Låst? Ja, det är låst. Är det någon där inne? Ja, här är en nästan allmän toalett på, eller en gemensam toalett på. Jävlar, här är ju bara ett stort hål rakt upp i toaletten. Ja, det är ju nog här kommer säkert, det här går ju säkert råttorna runt. Oh shit, kolla här. Oh, jävlar vad snyggt. Gå in och filma här. Jag skulle med sig att det här är en wow, en halvtoalett. Vad fuck är det här då? What fuck. Det här ser inte så bra ut. Nej, det känns som att de har, alltså det är som att man, du vet, bygger någonting och sen tar pengarna slut. Ah. Och där var allt man hade råd med liksom. Oh, där är något gult. Det är kiss i toan. Det är kiss i toan. Ja, det är kiss. Det är så små. Ja, det funkar inte. Funkar inte, man. Nej. Någon har ju nuttat. Oh, kolla hur mycket. Oh, what the fuck! Åh, fy. Oh, my fucking god! Det där är så jävla... What the fuck, bro, det där är sjukt, du. Det där är asmycket. Visa det en gång. What the fuck! De är helt sneda nu, alltså. Det här är så... Vad är det där ens? Antingen ser det blod eller ser det någon som har alltså gjort en 360 när man kissar. Det är längs med här också, kolla här. Hela den här väggen också. Oh my fucking god! What the fuck, det här är så jävla äckligt alltså. Kolla här, här spånar det. Oh my fucking balls här. Det där ser ut som om man har kört in huvudet i det där och så har det runnit. Ja. Härifrån. Så jag är rädd alltså. Ja, jag var inte rädd jag med. All the way. Jag blir nöjd på riktigt, jag vet inte varför. Det känns som att vi kommer bli dödade. Det känns ju som The Shining när man bara går runt så här. Exakt, det känns som det inte finns någon väg ut liksom. Nej. Det är jävligt mycket rum alltså. Jävligt mycket, det är ett stort hotell alltså. Ja, stort hotell. Ja. Hur många rum som helst. Men det är, alltså, kan ju knappast bo många här. Alltså vi har inte stött på en annan människa. Nej. Vi har gått igenom egentligen typ hela hotellet. Mm. Oh. Och inte riktigt hört någon sådär. Nej. Heller. Det är lite läskigt här. Det är läskigt här, jag vet inte varför. Nu när vi alla de här läskiga fläckarna så fick jag lite skås. Ja. Vad är det som har pågått på det här hotellet egentligen? Jag vet inte. Skulle vilja ta hit LaxTon. Vem är det som bor på ett sånt här hotell? Mm. Det är det jag undrar. Ja, hur hamnar man här? Vad fan så? Jag vill härifrån. Mm, jag med. Typ. Ska vi gå till fast in? Okej, då har vi precis kommit ut från hotellet och... Ja. Jag vet inte, alla vi känner en obehagskänsla i kroppen. Ja, mm. Och det var så jävla, det var sjukt jävla unket och instängt där inne. Ja. Så att, alltså det är så här... Ni vet känslan när man har varit på ett ställe där det är så jävla dålig luft så att när man kommer ut så inser man att hur det känns att andas. Ja, exakt. Det var exakt så det kändes när vi gick ut från dörrarna där. Ja. Och sen när vi gick ner så var det så fruktansvärt, de hade lagat mat eller fan det var. Ja. Så det luktade så sjukt äckligt i hela lobbyn. Ja. Jätteäckligt. Ja. Men stället var väl, det var ju unket. Ja. Men det var inte något helt sjukt unket. Nej. Det var ju allmänt ofräscht liksom. Exakt. Vi såg lite kum lite överallt. Ja, det var ju, det mår man inte bättre av att veta. Nej. Så när man vill rampa. Nej, alltså det var ju, nej precis, det var ju liksom allmänt ofräscht men ändå så här, ja, inte så farligt som man tänka sig. Nej, men som man hade kunnat tänka sig att det skulle vara. Nej. Och jag tycker också att de så här reviewsen som var skrivna var lite överdrivna liksom. Mm. Men så vet man inte, alltså många nej, kanske haft otur där, vi kanske bara hade tur istället också. Så det kan absolut vara. Nej. Vi kanske fick ett nice rum liksom. Precis. Ja, det bästa rummet de hade även hotellet liksom. Ja. Men om vi ska rata det då? Reviewa? Ja. Ja. Hur många alltså nu, på det? På fem ju, eller? På tio. På tio. Vi var ju heller inte där på frukosten. Nej. Som egentligen ingick. Ja, exakt. Så att vi, den, vi kunde inte stanna. Vi kunde inte stanna tills imorgon bitti. Nej. Men det var ju, vad heter det, jag läste en av de här reviewsen. Då var det en tjej som hade skrivit att på den här frukosten så var det yoghurt och mjölk som hade passerat utgångsdatumet med 2 veckor. Fy fan, Som stod liksom på buffén. Så det att,
Jag tror att det, ja, det är nog skönt att skippa den liksom. Ja. Jag tror inte det hade varit en så jävla höjdare liksom. Nej, nej, precis. Men om man ser stjärnor, den får två stjärnor med. Ja. Och det är på grund av att det fortfarande stod upp. Ja, precis. Nej, alltså jag kan väl ändå ge den på en tio skala så ja. Kan jag väl ge den en trea då. Typ. Vilket ändå är sjukt dåligt. Och det här är också, det här måste man tänka på att det här är, alltså om man jämför med hotell i Stockholm. Mm. Ja, exakt. Alltså förstår du, det här är med svensk standard. Ja, i Thailand hade det. I Thailand hade det här varit fan 10 stjärnigt alltså. Ja, jo, exakt. Men alltså, nej det var, jag mådde dåligt efter, jag blev psykiskt sjuk av att vara där. Så att jag vill gärna. Så nu är Jonsson psykiskt sjuk, glöm då inte att ge oss en like så att Jonsson blir frisk igen. Och prenumerera och klicka på klockan. Yes. Så ses vi i nästa avsnitt. Det gör vi. Ha det bra. Puss på er.